Tak, tak! Minus ett är Brunte. Men det var nog bra att du tekom med Brunte, för då fick jag inget is i väl. Det var tanken. Brunte! Det går bra nu. Det går bra nu. Två TKs på tre runder. Du kommer bli bannad den här matchen. Oh, ändå är det bättre än mig. Usch då. Boxa var en pickad av. Fy fan alltså. Bruno för fan. Nej. Du sitter still på vänster sida och bara åh, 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 det är du. Fem rundor, tror du? Det är bara en halvtimme sedan.